Den här videon går ut till min tittare i Florida. Florida Panthers eliminerar Tampa Bay Lightning med en 6-1 seger i match 5 över Tampa. Första perioden var det Carver Hagee och Barkov Florida 2-0. Och sen Victor Hemmen gör mål för Lightning 2-1. Efter ett i andra, ursäkta mig. I tredje var det Barkov, Rodriguez, Rahegi och sen Nico Mikula. Rahegi, andra målet och Mikula var i tömt nät. Och Florida vinner 6-1 över Tampa Bay. Till Tampa Bay Lightning fans, jag är väldigt ledsen för att du elimineras från sitt spelet. Det är inte lätt. Jag har sett det mig själv med Toronto Maple Leafs. Men jag är ledsen för dig. Och till Florida Panthers fans och till Panthers, gratis! Du förtjänar alla kredit i världen för att du gör det. Nästa serien för Panthers. Det kanske blir Toronto Maple Leafs om de kommer tillbaka från 3-1 ner mot Boston eller Boston Bruins. Vi kommer att se ikväll. Kommer det bli Boston? Eller kommer det bli Toronto? Vi ses allihopa. Gratis till Florida Panthers. Snow is strong.